Och det är alltså gruppens segare här idag, Titanium BC. Yes. Välkomna runt och få era kritik. Katalog nummer 3 från tidigare veckans bedömningar. Uppfödare, ägare, ställt BC handelsbolag. Ni kan gå fram lite närmare publiken, är ni snälla. Tornessonen Turmalin med fadersinksen Acacio är morfar. Akkord 2-sonen som ni känner till. Musklad individ här, mycket fint skick, välutvecklad, med bra proportioner, mycket naturlig resning, är stark rakt igenom från start till mål. Den håller så att säga hela distansen. Funktionell i fram- och bakdel har den visat att den är, och med härlig utvecklad muskulatur. Visar en avspänd skritt, lätt energisk drag, jättefin energi, kalotten med spänst. Har mycket lätt för att byta, gör det utan krångligheter fram och tillbaka när det så behövs i det här sammanhanget. Överlag ett härligt vaken förlunge med utmärkt muskulatur och spänst. Också intressant och välstammad för hoppändamål här. Ska se om moden är... Tycker det är en bra idé. Det passar ju alldeles utmärkt på uppfödare och ägare lika så. Och ska vi göra ett litet ärvarv här med alla tre, och så tycker jag vi som final vi får se segrande stor med förlungen lös som avslutning. Vi tar ett ärvarv alla tre, hörni. Vi kanske kan jogga lite grann på ett lite lämpligt sätt. Lagom applåder och hyllningar från publiken.